Ja, nu har jag som dejtat åtskilliga kvinnor sedan jag satte in den där kontaktannonsen. Och allting slutar bara på ett och samma sätt. I en ren katastrof. Jag vet som inte riktigt vad jag gör för fel. Men det kan väl inte finnas något bättre sätt att börja en dejt på än att man tar och bjuder på en stor, fet snus. Men det är ju det finaste en man kan göra här uppe i norr. Det är ju ett tecken på att man har ett stort hjärta. Ja, och sen kan man väl fortsätta med att säga att de har mycket hår. Ja, men kvinnorna gillar ju att ha långt hår, har jag märkt. Så det borde ju vara en komplimang som heter duga. Ja, sen borde det väl räcka, tycker man. Man vill ju som inte vara för på första dejten. Man kan ju fråga om de är ju duktiga i potatislandet också. Så man vet vad man får. Det är ju ett givande och tagande i ett förhållande, eller hur? Nå, det är efter det allting börjar gå åt skogen. Det brukar inte ens hjälpa att mamma kommer med sina berömda hembakta finska pinnar. Kvinnorna flyr som en stormvind. Nå, det är nog lika bra att jag går och sätter mig i traktorn och gråter en skvätt. Då brukar det kännas lite bättre i alla fall. Puss på er!